Tor. Hallo. Hallo. Svängde lite sent. I'm a little bit early. Hallo. Hallo. Guten Tag. Guten Tag. Hallo. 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 Nächste Haltestelle, Einsteindorf. Hey du! Nee. So. Das muss ja. Då går den om 7 minuter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så. Hallå. Hallå. Ja.
In. Hallo. Hallo. Kom igen då. Jag är faktiskt lite sen. Så. Ja, det var den rutten. Tack för att ni har tittat och vi hörs i nästa video. Hejdå!